God morgon allihopa, känn er välkomna hit. Vi börjar med hälsa, snacka runt en liten bit. Hej på dig där. Vad kul att du är här. Och den känsla vi vill ha, den ska vara riktigt bra. Du kanske har en bra idé och är affärsgeni. Fundera på process, vision och strategi. Ja, det är bra det. Det tror jag det. Men den känsla man ska ha, den ska vara riktigt bra. Så tro mig, det finns många som vill vara profet. Hur ska du lyckas? De borde strykas. För den känsla du vill ha, den ska vara riktigt bra. Du kan sälja, producera, skaffa fram kapital. Du vet hur man ska trycka på en gaspedal. Men de andra, var är de andra? Det är känslan de vill ha, det ska vara riktigt stort vi, inte så galet.